Sådär, då ska jag avsluta med att beräkna den mindre triangelns area. Då tar jag då den area som det här verkliga föremålet har, som är 12 cm. Och multiplicerar med areaskalan som är 9 genom 16. Och så slår jag 12 gånger 9 delat med 16. Och då får jag 6,75. så Oj, Så 6,75 enhet centimeter kvadrat. Så den mindre triangelns area är alltså 6,75 centimeter kvadrat. Så.